Vår drömmarstad, det är en vad vi kallar gatuskiva som bygger på samarbeten mellan rotlösa, hemlösa, poeter, fotografer, musiker, både etablerade och oetablerade, som ska spegla staden och tiden vi lever i. Jag får bidra med målning. Det betyder allt för mig för att klara den här svåra situationen. Jag behöver inga statusprylar. Jag är Rebell-Robban och jag har uppträtt nere i tunnelbanan sedan 1989. Jag tänker att det är viktigt med liksom ekonomiskt stöd, men det är också nog så viktigt med att hitta samarbeten och gemenskap och nya sammanhang. Jag behöver inte ha någon status för att veta vem jag är. Hjälpen som vi får från Postkodlotteriet hjälper oss att hålla en hög ambitionsnivå. Jag är ofta serien.